Kristoffer Fagerström, förlust mot Edsbyn i cup-semin. Vad säger du om den här matchen? Vi är besvikna efteråt. Kommer väl aldrig riktigt in i det. De har tre straffar och sen blir det väl ett litet jagande där. Det är inte tillräckligt bra idag för att få bra lägen. Så jag är besviken på mig själv och på att vi inte liksom är bättre. Vad är det som gör att ni hamnar där ni hamnar? Alltså rent spelmässigt så är det för dålig kvalitet på passningar och vi kommer inte riktigt åt dem i defensiven och straffarna orkar inte ens utvärdera dem. De är där. Med det sammanlagt så får vi inte till det riktigt och jaga dit dem. Men nej, vi är inte nära idag. Mm. Det brukar vara tuffa jämna matcher mot Edsbyn. Det kändes som att det var en sån idag. Var det en sån liknande match som det brukar vara? Ja, det var det säkert. Så, alltså resultatmässigt sen är det väl ingen jättematch. Så egentligen, jag tycker inte de är någon vidare. Skapar väl inga jättelägen heller. Vi ska hem och klura. Och sen ska vi spela imorgon och sen börjar serien. Då ska vi vara bra. Ni kom in med rätt god känsla inför den här helgen. Men vilka frågetecken liksom skapas efter idag? Det är väl det som är bra med försäsongen, att vi får svar på de olika delarna. Vi får både svar på det som är bra och det som är mindre bra. Och jag tycker att det blir klarare och klarare på vad vi vill göra, men vi kanske inte riktigt får ut det. Och det är väl det som känns jäkligt positivt när vi ska titta och blicka framåt. Ska det vara någon form av ljusglimt till det, så jag ser ändå hur bra det kommer bli framöver här. Men det är alltid svårt att summera efteråt. Kortsiktigt då, det är en ny match imorgon som du vinner på. Sirius står för motståndet. Vad gäller för er då? Ja, men det gäller att vinna. Punkt. Så fortsätta med att utvecklas och hitta saker som är viktiga för oss. Så det blir, vi ska vinna matchen och ska vi samtidigt utvecklas i den fasen som vi behöver vara. Vi behöver liksom ta nästa steg och då behöver vi spela de här matcherna. Så det är en skittråkig tredjeplats match. Vi vill vara i final, men vi har en resa att göra, så vi behöver verkligen se till att vara där imorgon. Niklas Ögren, förlust i cup semifinalen mot Edsbyn. Hur är känslorna så här efteråt? Så här efteråt är det ju besviket såklart. Vi kom hit med helt andra tankar och kom hit för att vinna semifinalen och spela finalen imorgon. Det var inte så det är klart. Besvikelsen är stor, särskilt in på. Och rent sportsligt då, vad säger du om själva matchen? Jag tycker inte riktigt vi kommer upp i nivå. Jag tycker inte vi är tillräckligt bra för att vinna den här semifinalen idag, tyvärr. Så vi har lite att jobba på. Ja, där det andra, ni kommer ändå lite nära och så gör de mål igen. Hur frustrerande är det där att när man håller på att jaga kapp så kommer det bakåt också? Ja, nej, det är klart. Det var ganska ryckig match överlag idag, tycker jag. Mycket avblåsningar, konstiga avblåsningar, utvisningar och det billiga straffar. Och då blir det lite så här, det blir inget flow i matchen och det blir ryckigt. Och så får de hela tiden ledande bollen så att vi får jaga liksom. Och det är svårt att jaga en ryckig match. Du får liksom inget tempo i det och det blir sådär av det. Det brukar vara jämna och tuffa matcher mellan VSK och Edsbyn. Det var så idag också. Vad var det som ändå avgjorde matchen? Jag tycker inte vi speltekniskt är tillräckligt bra för att göra fler mål än dem idag. Jag tycker också vi kanske släpper in något billigt utöver de tre straffar de gör. Så vi behöver kanske bli lite mer rejäla framför eget mål och i straffområde och lite mer noggrannare med bollen framåt och vad vi gör liksom. För det påverkar och speglar resultatet idag, tycker jag. Trots förlusten så är det en ny match imorgon mot Sirius. 11.30. Man kanske inte tänker på den just nu, men vad gäller den matchen? Nej, alltså tänkt. Det är ju viktigt att man tar hand om kroppen så här efteråt. Sömnen påverkas ju såklart, så man är väl lite mer sliten imorgon. Men det är ju så här, ja, nu har vi chansen att knipa en bronspeng liksom, och då får vi gå för det imorgon. Nya förutsättningar för den matchen, så ja, får vi alltid den istället. Tack så mycket. Tack.